Sagan om räven och varjan. Det var en gång en räv i en skog. En räv såg inte en domare, men domaren såg räven mot en buske. Räven gick närmare och plötsligt såg de varandra. Räven sprang mot domaren och domaren flög iväg. Räven sprang iväg och mötte en varg och de började bråka lite grann. Då slog vargen på räven så han svimmade. Räven vaknade upp och då blev de vänner. I alla sina dagar... Slut.